Vad är det för jäkel? Han heter Rickard. Han går i min klass. Hette han Rickard, sa du? Mm. Tror att du ljuger. Rickard. Vem är det? Det är en pojke i vår klass. Han kan många slagdängor. Herra slagdängor. Vad jag sa ju, var Rickard. Vem är han egentligen, den där Rickard? Rickard skulle bli! Madicken! Madicken, säg om du är död. Nej, jag är ändå sådär. Måste vi prata om Rickard hela tiden? Det var ingen snäll Rickard. Nej, men det är väl likt honom. Vi har ingen pojke i klassen som heter Rickard. Det har vi aldrig haft. Det är väg! Det är förbi med Julebackens lilla magik. Vad är det som har hänt?